Vi är en bra bit upp i Dalarna och har kört ungefär 13 mil hittills. Rakt bort upp på massa små grusvägar och ja, vi var nere i 25%. Så för att komma vidare och komma tillbaka så får jag passa på att ladda här nu. Och då kör vi både med chargetanken i ett enfasuttag via den här adaptern och den inbyggda laddaren, så total laddström här nu är 1,3 plus 3,7 kW, alltså 5 kW. Och det säger det att laddtiden, nu batteriet uppe på 28%, 1 timme och 48 minuter till fullt. Så får jag stå här och ladda i en timme så har jag hämtat upp till 75% i alla fall, och då kommer jag hem tillbaka för resten av grusturen och har kört totalt 26-27 mil med en mellanladdning.
lägga fem bil. Det är 2,5 liter där.